Hej och välkommen till Lundbergs filmklassiker. Jag kallas Magnus. Och jag heter Lennart. Hej, hej. Och idag ska vi tjuva lite av er tid. Vad ska vi göra då? Ja, vi ska titta på filmen Pickpocket eller Ficktjuven, fast egentligen heter det något annat på franska, men jag kan inte franska. Och det är Robert Bresson, tror jag det kan uttalas. Kanske något sånt som har regisserat denna film. Han är väl en liten bortglömd regissör, även om han är väldigt, väldigt uppskattad utav kritiker, och speciellt i Frankrike då. Han var också en av de första regissörerna som kallades auteur då, ja, med Bergman till exempel, och ja, Fellini och dem. Som alltså skrev sina manus och regisserade själva då. Ja, det här är ju en film då från 1959 var det, va? Mm. Ja, så att den har sina år på nacken naturligtvis då. Svartvit, och du och jag såg ju om den här filmen för några dagar sedan. Och den kändes ju lite gammal ändå, va? Mm. LaSalle heter väl skådespelaren där, va? Mm. Han gör ju sin debut i denna film, och han var ingen professionell skådespelare innan Bresson fick tag på han. Och Bresson jobbade mycket så att han använde amatörer då som skådespelare. Bresson själv ansåg inte att det var skådespelare utan modeller. Det vill säga att kanske lite samma syn som Hitchcock hade, att de är där för att göra vad de blir tillsagda och varken mer eller mindre då. Ja, precis. Och den här filmen är ju då väldigt, väldigt återhållsam historia. Men du kan ju säga någonting om vad den handlar om då. Ja, den handlar om en ficktjuv då, såklart. Filmen som sådan är lite löst baserad på Dostojevskis roman Brott och straff. Och det syns väl tydligt i filmen ändå, eller? Ja, precis. Och den handlar ju då om en... Ja, som du säger, om en ficktjuv som börjar sin bana och slutar sin bana som man ska göra som ficktjuv, nämligen i finkan. Ja, bakom lås och bom. Men då har han ändå hittat kärleken till slut. Man tycker att den här skådespelaren då har ju väldigt lite utstrålning. Det här är ju lågprisfilm. Den är filmad då på... Ja, ni som tågluffar vet vad man... Man kommer ju till Gare du Nord i Frankrike, och sen byter man ju då, ofta om man ska söderut eller iväg till Gare de Lyon, som är den stora järnvägsstationen i Paris. Och det är väl där den är filmad. Mm. Bresson hade ett liksom väldigt speciellt sätt att spela, som sagt. Han använde väldigt mycket amatörer i sina skådespelare. Han ville hellre att ljud skulle ta plats och liksom berätta mer än vad bilderna gjorde. Han ville gärna använda voiceover, vilket bland annat ser i den här filmen, och så vidare. Och det ledde till ett väldigt träigt skådespel från skådespelarna, och det är väldigt liksom tillbakadraget, återhållsamt och så vidare. Ja, förmodligen ville Robert Bresson ha det så, men alltså man ser ingen utveckling i karaktärerna. Det är det som jag saknar då här. Det ska ju finnas en utveckling, för det här handlar ju då om en person som har precis börjat sin bana som ficktjuv, och sen under tiden som filmen utspelas så blir han, ska han bli skickligare och skickligare, och det måste ju påverka hur han är som människa också, men den påverkan ser vi inte i den här filmen, tycker jag. Han är väldigt lik som han är statisk, tycker jag, i filmen. Men det håller jag med om. Alltså, det enda som förändras, det är ju hans kärleksrelation. Annars karaktärsmässigt så är han ju samma typ av, kan man säga, morallösa karaktär i början som i filmen. Den enda skillnaden är att han sitter bakom lås och bom i slutet. Depuis plusieurs jours, ma résolution était prise. Mais en aurais-je l'audace? Allô, allô. Les chevaux sont sous les ordres.
Men däremot, alltså den här Robert Bresson, han är ju realist, va? Det man får se här i filmen är ju då riktiga tricks på hur man gör ficktjuveri och så vidare. Det är väldigt, väldigt verklighetstroget sättet att stjäla plånböcker och stjäla andra saker och stjäla klockor som Robert Bresson använder sig av. Och jag läste till mig då att det var till och med något land som filmen blev förbjuden just för att det var så obvious, eller så tydligt hur man gjorde fick tjuveri helt enkelt, så att de ville inte visa filmen av det skälet. Och den var tydligen flera år var den förbjuden, om det var i Finland eller det var i Finland, och det är så pass likt, alltså de var rädda att det skulle starta en våg av fick tjuveri om den här visades överallt på biograferna. Nej, det är väl lite tramsigt att förbjuda någonting av den anledningen. Konsten ska vara fri och man ska även kunna belysa de mörkare delarna av samhället. Jag menar, vissa behöver ju överleva genom att stjäla liksom, och det är väl ingen idé att sticka det under stol. Och det framkommer väl ändå i den här filmen, får man väl säga. Men det som är bra med den här filmen tycker jag är bildspråket, alltså det är fina bilder och det är intressanta bilder som han målar upp då. Även om inte skådespelarna är så intressanta som personer, så är det ändå fint filmat, tycker jag. Det håller jag med om, alltså, den är väldigt snyggt filmat, det måste man ge en, men det som talar emot är att den är ju väldigt, väldigt tråkig att kolla på. Väldigt, väldigt tråkig. Och liksom, det finns inte så mycket som engagerar i den här filmen ändå. Ja, alltså, jag tänkte ta någon liknelse med de här senaste filmerna av Roy Andersson då. Han använder ju också amatörskådespelare och använder sig av att replikerna som de säger ska vara taffliga för att få en kontrast till själva budskapet då, och så där. Och Roy lyckas ju med det här, men jag känner att det har man ju inte lyckats med i den här filmen på samma sätt. Nej, men det är inte riktigt samma typ av film, utan han har ju gått efter realism och liksom, det har han ju lyckats väldigt, väldigt bra med. Roy Andersson har ju ändå någon absurditet och humor i sina filmer, även om det kan sitta väldigt långt in innan man ser det. Och där ligger väl underhållningen i Roys filmer då, även om de kan vara väldigt samhällskritiska. Kritiska. Men någon humor i den här filmen, det kan man ju inte hitta, eller vad säger du? Jag kände då att när jag såg om den nu för några dagar sedan, så tyckte jag den kändes lite tråkig och kändes lite lång, och så tittar man på den så är den bara drygt en timme lång, alltså det var en kort film det här. Ja, jo, så är det. Men det här är ju en film som har påverkat väldigt mycket. Bresson som sådan blev ju aldrig någon Bergman eller så här superkändis. Det blev han, utan han under hans tid var han lite bortglömd och fick aldrig något stort erkännande utanför kritikerkretsar. Däremot är det väldigt många som har hittat inspiration och så. Nya franska vågen till exempel bygger ju mycket på Bressons filmer. Mm. Ja, men såklart han hittar en realism och han hittar bilder och det här greppet då, att filma väldigt mycket på en centralstation är ju intressant, och att inte försöka måla upp de här personerna, alltså skådespelarna, som några hjältar är väl också, utan försöka skilja dem som det är. Det är väl en bra tanke, men som sagt, jag tycker han skulle castat lite bättre. Så skulle den här filmen kunna utvecklas en del. Men jag tror inte han ville det helt enkelt. Han ville ha det så här. Oh Jeanne, pour aller jusqu'à toi, quel drôle de chemin il m'a fallu prendre. Jag tror inte
att det, jag tror att det är helt medvetet att han har hållit igen skådespelarna och han och backat dem så att de är på det här sättet helt enkelt. Och då är det så att det är inte säkert att de gör ett dåligt jobb bara för att jag tycker att de känns lite tråkiga. Nej, utan jag tror det är exakt hans vision man ser i filmen. Och Bresson var en sån där regissör som ville låta ljuden tala, han ville låta bilden tala och kanske inte skådespelarna på samma sätt. Och det har han väl lyckats väldigt bra med, sätter hans vision. Däremot kanske jag riktigt inte uppskattar hans vision. Jag tycker inte att den är jätteunderhållande och jag tycker kanske inte att bildspråket tilltalar mig på det sätt som Tarkovskis filmer eller Bergman eller någon annan av de här stora auteurerna. Det är väl tycke och smak. Alltså, jag förstår ju att man kan tycka att det här är väldigt, väldigt bra. Men jag gör det inte, om man får säga så. Alltså. Och det har inte med åldern att göra, för vi har ju berömt filmer som är betydligt tidigare än den här. För det här är ju ändå en film från 50-talet. Nästan från 1960. Så att det är ju en ny film för oss nästan i vår kanal. Jo, nej, men det är ju tycke och smak som sagt. Och vissa saker tilltalar och andra tilltalar inte. Sen att jag inte skulle säga att Bresson är en dålig regissör eller så, att man ska undvika han och så. Det finns absolut plats att se den här filmen och sen bilda sin egen uppfattning. Det kan ju vara att man har helt annorlunda smak gentemot mig. Ja, och en filmklassiker är det i vilket fall som helst. Och den här filmen har ju då varit en föregångare i både när det gäller bildspråk och sättet och påverkat andra regissörer och så vidare. Så klart att det här är en filmklassiker som ingår kanske i allmänbilden. Ingen har sett om man är väldigt filmintresserad och cineastisk lagd. Och sen kan ni skita i vad vi tycker att nu, att Magnus och jag tycker att det här är, ja, kanske inte världens bästa film, men det kanske ni tycker ändå, för att den har sina förtjänster, är klart. C'est là, dans ce petit café de Rochechouart, que j'ai appris la plupart de mes tours. Il me les donna sans hésiter et de la meilleure grâce du monde. Ja, och den har ju påverkat i stor grad. Till exempel filmen Taxi Driver ska ha hämtat inspiration från just den här filmen och Bressons sätt att regissera. Christopher Nolan hade detaljstuderat den här filmen då för att se hur Bresson gjorde med vinklar och bildspråk liksom, när han gjorde filmen Dunkirk, och den är ju från 2019 liksom, så det är ju en väldigt ny film. Sen att jag inte gillar Dunkirk speciellt bra heller, det är ju en annan femma, men min poäng är i alla fall att den fortsätter ju att leverera inspiration till regissörer och nya filmer, så den har ju påverkat filmhistorien som sådan. Ja, och därför kan den vara värd att se. Och vi kanske hade en dålig dag när vi såg den. Nej, så är det inte. Utan om jag ogillar en film och sen ser jag om den 10 år senare, då brukar jag ha samma uppfattning faktiskt. Och, ja, jag kan vänta 10 år innan jag ser om den igen och så får vi se vad jag tycker. Men jag brukar sällan ändra mig. I vilket fall som helst kan jag nog slänga iväg en rekommendation på den, för det är en klassiker och Bresson var väldigt kompetent på det han försökte göra, även om det kanske inte tilltalar mig så mycket. Ja, men vi brukar inte hålla med varandra riktigt, men den här gången så gör vi nog det. Det gör vi. Nu skulle jag vilja tacka för att ni kollar på denna video. Så får ni gärna trycka gilla, dela och förhoppningsvis prenumerera, så syns vi väl någon gång framöver, va? Ja, en film i veckan brukar vi släppa i normalfallet, om vi hinner med oss.
vilket vi har gjort hittills, men oftast. Mm. Men vi hoppas att kunna fortsätta ett tag till med filmklassiker, för det, nu har vi gjort drygt 100, men det finns väl en 100 till att ta innan vi har betat av filmklassikerna, och säkert ännu fler. Ja, det finns tiotusentals faktiskt. Så vi har ett digert jobb framför oss om vi fortsätter med den här hobbyn. Men tills vidare vill vi väl önska er en trevlig kväll, och så får ni ha det så gott. Hej då!